Ja, vad ska du göra idag då, Laura? Hold on, I'm just doing the chicken dance. We're gonna cook this chicken, or at least marinate it. Ska jag visa oss hur du ska Okay? marinera den? Ja. We put it this side up. Okej. Vad ska vi ha på då? Salt. Salt. Just Där. sprinkle it over. Ja. Is that enough? Ja, sen då? Then I smudge it around. Ja. Vad är det här då? This is mint. Mint, okej. Bra. Och vad är det här då? Some in there. Lemon, obviously. You know that's a lemon. And right, guys? Just smudge this stuff. Vad har du där på i skeden då? Spoon of honey. Ja. Och så har du, vad har du här då? Or garlic. Okej. Är vi klara sen? Then I have to smudge this around. Okej. Ska du ta i garlicen också? Yeah, I'll put the garlic. I got this, sir. Sådär. Ganska hårt va? Kommer det... Is it slippery? Ja. Oj, det var hårt. Jag har haft i alldeles för mycket vitlök. Hur mycket vitlök kan man ha då? Hur många klyftor? Maybe 2. Ja. Och hur mycket citron? A few squeezes. Eller en hel tycker jag. Oh, I guess. Och sen så avrundar man då med lite olja. Kanske lite olivolja. Hur länge ska den marinera? Like, I don't know, maybe 20 minutes? Ja, lite mer va, tycker jag. En timme. 40? Ja. Minst en timme. Och sen i ugnen, hur länge? 2 hours. 2 hours, yeah, på typ 200 grader. Yep. Det blir så gott. Om man vill kan man ju kasta i lite lök, lite rotsaker så du kokar med. Yeah, anyways, let's put the lemon, the garlic. See you later guys! Okay, bye.